Tjena tjena allihopa, idag ska vi prata om Kaja Cosmetics senaste släpp och det är inget mindre än en helt ny line av hår. Och vi har torrschampo, de står här bak, det är två stycken. Vi har en hårmask, vi har Volume Boost Root Lift och Step 1 Heat Protection. Vi har After Beach Salt Spray, vi har Touch Up Light Texture Spray och vi har en hårolja. Och jag har inte testat någonting av det här. Och videon är lite sen för att jag har varit i Stockholm i veckan. Men jag har aldrig varit så fräsch på video någon gång, tror jag. Tycker ni inte att det är mitt snyggaste jag? Jag ska gå och duscha, men innan jag går och duschar så tänkte jag att jag skulle testa torrschampot. För att jag ville gärna testa typ allting i den här videon. Och torrschampo tror jag är någonting som många av er taggade på. Jag vill också säga att i den här videon så kan ni vinna en av de här produkterna. Eller en vinnare för alla produkter, för att jag har köpt en uppsättning till. Det här är mina och det där är någon annans. Alla regler för att tävla står nere i min beskrivning. Det är väldigt väldigt simpelt. No worries, men det vore jättekul om ni ville tävla, för att jag har köpt dem för erans skull. Och jag är taggad. För det första tycker jag det är jättekul att Kaja kommer med hår. Och det känns som att ni också tycker att det är roligt. Och det känns som ett ganska naturligt nästa steg för Kaja. Jag förstår ju att Kaja Cosmetics jobbar för att bli typ ett märke som har allting. Alltså hår, hudvård, smink. Ja, men ni fattar, rubbet liksom. Och nästa steg är ju givetvis då hår. Den första reaktionen jag hade, för jag beställde hem hela kittet och sen tänkte jag inte mer på det. Jag var i Stockholm några dagar och nu när jag kom hem då och skulle börja filma, så reagerade jag på att jag tycker att det är konstigt att man inte har en hårspray. Jag förstår att man inte kan släppa allting i hår direkt när man släpper hår. Torrschampo, super rimligt. Hårmask, lite rimligt för att det är väldigt populärt och så. Hade dock förväntat mig det här i ett släpp med shampoo balsam. Jag kan ju bara säga att jag är helt övertygad om att det kommer att komma. Jag kan inte tänka mig någonting annat. Men det är i alla fall en hårmask och inga andra duschprodukter. Sen så fattar jag med stylinggrejerna. Jag köper rootliften, jag köper heat protection. Jag hade hoppats, för det här är om jag har förstått rätt, och jag har verkligen kikat på det här så himla snabbt. För det första, de är sjukt snygga. Det här är alltså ett blött torrschampo. Det här är alltså ett blött värmeskydd som du har i blött hår. Jag föredrar ju ofta typ ett torrare värmeskydd som du kan ha även i torrt hår. Men du kan ju givetvis ha det här i torrt hår. Du får bara vänta tills du har svalnat, tänkte jag säga, men så heter det fan inte. Vänta tills det har torkat innan du kan börja typ locka håret och så. Men den ska vi såklart testa. Älskar ju heat protection, mycket viktigt. Jag tycker hårolja, textureringsspray, After Beach Salt Spray, allt känns väldigt on brand. Men jag tycker att de antingen skulle ha skitit i hårmasken och lämnat det till shampoo balsam lansering någon gång i framtiden. Och jag hade sagt hårspray. Alltså, det är ett måste, annars tycker jag att de har ett jävligt nice. Jag älskar färgerna, jag älskar också att de typ inte är färgkoordinerade någonting. Alltså torrschamporna båda två är ju lila, men för det är då ett torrschampo för mörkt hår och ett för som är transparent. Och de är ändå lila men ändå inte matchande, om ni förstår. So I'm very excited, men jag ska alldeles strax gå och duscha, testa hårmasken. Och sen så ska vi testa stylingprodukterna. Men jag tänkte då, eftersom jag nu har då relativt skitigt hår, inte döskitigt hår, men jag har bara borstat det nu efter att jag har gått upp i morse. Jag har varit hos frisören nyligen. Jag är väldigt nöjd, alltså nu ser det så här, ni får se det sen. Jag älskar min nya hårfärg, jag älskar den här lite varma blonda. Men nu ska vi testa den här då. Och jag har ju då såklart inte mörkt hår, som ni kanske vet. Alltså de är så jävla snygga. Jag har ju inte mörkt hår längre, för er som inte vet det och inte hängt med på kanalen piss länge, så har jag varit svarthårig i asmånga år. Men numera så är ju det här, vad du nu kallar detta. Och de har alltså släppt One More Day Dry Shampoo i Dark och Translucent, Transparent, whatevs. Och jag tänker att vi ska testa dem nu. Jag använder extremt mycket torrschampo. Jag älskar torrschampo. Jag stylar mitt hår väldigt mycket. Jag blev ganska fort flötig i hårbotten. Och mitt absoluta favorittorrschampo, och det vet ni som också hänger här lite mer frekvent, att det är Living Proof. Deras Advanced är också skitbra, men Living Proof gör det bästa torrschampot på marknaden, tycker jag. Så de har väldigt väldigt högt att alltså högt i tak liksom. Det finns mycket bra torrschampon, men Living Proofen är liksom the perfect perfect. Men det finns väldigt mycket bra torrschampon också för en billigare peng. Jag gillar till exempel Lövengrips torrschampo. Jag gillar Indie Beauty torrschampo. De är båda väldigt billiga. Så vi ska se helt enkelt vad vi tycker om den här. Och jag kommer testa på varje sida. Jag är också väldigt taggad på hur mycket de luktar. Så jag börjar med, här kan jag
doftar lite grann, men inte så jättemycket. Hur använder man torrschampo, hörni? Jag tror att majoriteten av er gör fel, för att jag har gjort fel alltid. Ta inte för mycket, det blir svårt att skaka ur det. Låt det sitta lite grann. Och nu menar inte jag några vansinniga mängder utav tid. Men låt det bara sitta lite grann. Jag kommer testa den här mörken, jag ska ändå gå och tvätta håret, för jag vill testa den där hårmasken så himla bad. Det här är alltså One More Day Dry Shampoo i dark, och jag vill veta hur dark den är. Jag har ju ändå, som ni ser, ganska mörka rötter. Och det är ju det här torrschampot i regel ska sitta. De luktar väldigt gott, de här torrschamporna. Inte speciellt starkt, lite blommigt, eller vad man ska säga. Jag tycker inte jag måste göra lite så här. Alltså ni ser ju att den är ju mörk. Men jag vet inte, jag ska lägga i lite till. Jag tyckte att jag tog i lite mer på den andra sidan, så ni får en jämn jämförelse. Jag vet inte om jag tycker, nu har jag nog inte skakat ur, jag ska visa er. Jag tycker inte att det är skitstor skillnad i färgmässigt, så det är ju ganska bra, tror jag. För det betyder ju att de kommer antagligen funka ganska bra oavsett. Men det är ju då den utan färg som jag kommer att testa mer. Gud, jag ser ut som en liten trollunge. Amazing. Okej, hur gör man då med torrschampo? Supersimpelt. Spruta i, låt sitta lite grann. Massera gärna, eller liksom rör håret lite grann. Och sen ska ni vända huvudet och flippa ur torrschampot. Alltså ni ska skaka ur det håret, eller så borstar ni ur det. Och jag hade lagt min hårborste här någonstans, men den har jag ju redan slarvat bort såklart. Nu har inte jag tvättat min hårborste den här veckan, så den ser lite nästig ut. Men antingen så ska ni borsta ur det ur håret, förstår ni? Eller så ska ni då skaka ur det, alltså vända på huvudet och skaka ur det. Och varför gör man det här? Jo, för att om torrschampot ligger kvar i ditt hår och liksom irriterar din hårbotten, du kommer få problem, du kommer bli torr. Alltså så, och torrschampo är liksom gjort. Åh jävlar. Det är liksom gjort för att du inte ska ha det kvar i håret, utan du ska göra det som du ska göra, och sen ska du... Alltså jag har väldigt mycket åsikter. Alltså det här är ju bara ett jättelitet första intryck, för att det är framförallt liksom stylingen vi ska titta på sen. Och jag, ja, men jag tycker att jag har fått ett fint resultat. Det är inte tvärmatt. Det luktar väldigt gott, men inte speciellt starkt. Alla torrschampon doftar dock ganska starkt. Alltså nu menar jag att den doftar ganska milt för att vara ett torrschampo. Stor skillnad. Superfina flaskor, jag gillar verkligen själva pyschen liksom. Ja, alltså det är inte, jag kan säga det direkt, nu är det väldigt svårt att nå living proof liksom nivå. Kommer definitivt använda det här igen. Ingen textur för övrigt, det är noll textur. Jag upplever liksom, nu när jag gör så här, så känns det ingenting i mitt hår liksom. Det här är bara mitt naturliga. Utan det är ingen textur eller ingenting sånt. Och det tror jag inte heller att de påstår att det ska vara. Ja, jag gillar dem. Älskar inte, kan jag säga. Men jag gillar. Och jag gillar framförallt att det ser renare ut. Det ser inte rent ut, det ser renare ut. Och utan att matta ner alldeles för mycket, which I like. Nu ska jag springa in i duschen. Jag tar med mig den här. Jag kommer att tvätta med mitt vanliga shampoo och balsam och använda då hårmasken. Så ska vi se hur jag tycker om den här. Men det jag kan säga direkt är, för jag behöver inte ha med kartongen in dit, jag tycker inte om förpackningen. Jag vet inte vad det är. Det ser ut som en sån här pillerburk som jag brukar ha till mitt Barbie set typ. Men det är ju i slutändan inte förpackningen som spelar någon roll. Det är innehållet, och den här luktar för jävla gott. Åh gud vad gott! Det står att den har argan oil och aminosyror. Ni vet att jag har väldigt, väldigt blonderat hår. För att jag har gått från svart till det här. Nu är det ganska fräscht och friskt mitt hår, för att det är mindre än en vecka sedan jag var hos frisören. Men det här luktar så jävla gott. Men det är då väldigt, väldigt torrt. Som jag är överallt, så det ska bli spännande. Så, jag går att tvätta håret och applicerar den här mellan shampoo och balsam. Så, nu är jag tillbaka efter att ha duschat, och jag skulle kanske ha torkat av den här, men det gjorde jag inte. Nu har jag alltså testat hårmasken. Jag använde för övrigt shampoo och balsamet ifrån Amika, deras signature. Och det har jag tyckt jättebra om. Och jag måste säga det,
Jag är riktigt imponerad av masken från Kaja. Och det här är bara, det här är en sån här grej, det går inte riktigt att avgöra än. För det finns flera variabler, precis som i allting när jag recenserar så här bara, du vet, första intryck. Så finns det så många fler variabler som man behöver tänka på. Men första intrycksmässigt så är mitt hår supermjukt, superföljsamt. Den var jättelätt att skölja ur, den doftade jättegott. Om mitt hår ser glansigt ut utan att se fett ut, då tror jag verkligen att jag kommer tycka om den här. En annan sak som är väldigt viktigt med hårmasken tycker jag, gud, jag skulle ha sköljt av den här lite mer. Det luktar så gott. En annan grej med hårmasken som jag tycker är väldigt viktigt, som jag tror att verkligen avgör betyget, är ju hur håret känns efter typ 1-2 dagar. Om det blir flötigt fortare än vad det gjorde tidigare liksom. Eller med min andra och så. Men jag gillade den här supermycket, bara första intrycksmässigt. Jag har borstat igenom håret nu. Nu har jag plötsligt tagit fram en ny färg av den här My Molly Menti borsten, men det är ju typ den enda hårborsten som jag använder, och eller det är den enda hårborsten som jag använder, och den är absolut bäst. Ikväll när jag har spelat in den här videon klart, eller ni har fått den här, då ska jag ställa mig och tvätta alla mina pensel eller alla mina hårborstar. Superviktigt för att hålla håret fräscht, för att tvätta era hårborstar. Det är en stor bakterie och äckelhärda. Men nu ska vi då styla håret lite grann. För övrigt så var torrschampot inga konstigheter att skölja ur eller tvätta ur eller så. Det var liksom inget konstigt med det. Så hittills så verkar det ju onekligen gå bra för Kaja Hair. Nu finns det då en del saker som är typ gjort för blött hår. Och jag kan säga direkt att jag kommer inte testa idag den här After Beach Salt Sprayen. Och varför? Jo, för att jag tycker inte att det passar till ändamålet som jag ska styla idag. Och om jag använder den här så kan jag inte använda två av de andra produkterna. Så jag försöker använda majoriteten av grejerna så vi i alla fall får ett första intryck. Därför tänkte vi kunde bara prata om den här lite grann. Men jag kommer inte testa den här. Det här är alltså deras Salt Water Spray. Och det här säger att de ska ge en perfekt salty hair texture. Och mitt favoritsätt, alltså den här är så jävla snygg. Fy fan vad den är snygg. Mitt favoritsätt att använda en saltvattenspray, det är att antingen ha fuktigt eller blött hår. Alltså man kan fukta upp håret lite grann. Spraya från rot till titt på håret, upp och ner gärna så det liksom kommer överallt. Borsta igenom det innan det har torkat liksom. Och sen föna håret upp och ner, du vet, så här helt messy nu, bara för att shush, för att få skitmycket textur och bus. Och sen brukar jag gilla, bara älskar det på sommaren, man bara har buset så och så gör någon liten fläta eller sätta bak luggen och så. Så himla enkelt, perfekt när man typ har varit och badat eller men du vet så här, var på stranden, till stranden, älskar det. Men det är verkligen en typ av produkt som jag nästan exklusivt använder på somrarna. Och jag vet inte varför, men jag föredrar liksom sättet att styla som jag ska göra snart. Och det är att gå från att, ja, ni kommer få se det alldeles strax. De andra två stegen som jag ska använda istället för den här, tycker jag blir väldigt likt men ändå väldigt olikt. Jag ska försöka förklara mig. Supermycket volym kan jag gissa. Alltså saltvattenspray är jättemycket volym, väldigt mycket textur. Gör det väldigt så här busigt och beachwavigt och härligt. Jag ser jättemycket fram emot att testa den. Men inte idag. Jag ska göra min klassiska lockade frisyr idag som jag älskar att ha. Och det som jag ska börja använda nu är egentligen två stycken produkter. Jag ska börja med att föna mitt hår. Och givetvis så ska vi börja med precis vad den heter, Step 1 Heat Protection. Alla gånger när ni använder värmeverktyg, punkt, så ska ni använda värmeskydd. Och min favorittyp utav värmeskydd är ett torrt värmeskydd som du alltså kan ha när håret redan är till exempel blåst. Så att du kan liksom styla om ditt hår eller när du lockar och så, så att du ser till att håret alltid får det som den vill ha. Men det här är alltså ett blött, ni har ju ett traditionellt liksom värmeskydd. Och värmeskydd, alltså jag petig, jag gillar typ egentligen typ tre stycken. Ja, två blöta och två torra är egentligen mina favoriter. För preferens så är det typ Amicas The Shield, det är torrt. Indie Beauty's Heat Protection är också torr. Den luktar dock som fan, så om man är känslig mot det. Det är mina två favoriter torra. Mina två favoriter i blött format är Color Wow Dream Coat och Lövengrips Heat Spray har jag älskat. Och det är typ de jag använder. Så ja, så är det med det. Men det här är i alla fall Step 1 Heat Protection. Och den här då, vad gör man? Viktigt här också då, hela håret. Jag börjar alltid med att fördela över hela håret först. Sen brukar jag lägga liksom lite, åh, vad gott den här luktar. Jag gillar att alla, är det någonting som jag vill ska dofta mycket,
då är det ju hårprodukter. Alltså det får dofta på, så ni. Jag vill inte att de ska dofta starkt för det. Jag vill bara att de ska dofta mycket. Förstår ni vad jag menar? Förstår ni skillnaden? Och fy fan vad det luktar gott. Sen tycker jag det är jätteviktigt att man borstar igenom håret med värmeskyddet. Eller liksom drar igenom det med fingrarna om du har en sån hår. Eller ja, hårtyp. Gud, hudtyp, hårtyp, whatever. Jag är absolut inget hårproffs. Men jag använder ju givetvis en hel del produkter. Sen tar jag alltid lite till. Jag tar alltid extra mycket på, ni vet, alla de här delarna. Som liksom, oj, sprutade mitt eget öga, utmärkt. Det gjorde inte ont, så heads up Kaja, ert värmeskydd gör inte ont i ögonen. Men jag brukar alltid ha lite extra i de här framdelarna, för det är där jag värmestylar allra mest givetvis. Och så ser jag till att det är överallt. Och vanligtvis då så kör jag ett blött värmeskydd nu då när man ska föna. Och sen går jag över till ett torrt värmeskydd när jag ska styla det. Men idag så är det ju liksom båda. Och då vill jag ta rikligt med värmeskydd så att det finns kvar värmeskydd i håret tills det är dags för att locka. Superviktigt. Så mycket värmeskydd, snåla inte. Och om du blir fet i håret av ditt värmeskydd, byt värmeskydd. Det är en super, alltså du måste ta tillräckligt mycket. Det är precis som solskydd för ansiktet och kroppen. You need enough. You need enough. Luktar så jävla gott. Se fram emot det. Håret verkar väldigt mjukt och följsamt, men det kan ju vara masken såklart, men den luktar gott. Vi ska ju då också, innan jag börjar föna det, ha en blöt produkt till i håret. Och det här är deras Volume Boost Root Lift 2 Style. Och jag är lite rädd för den här, för att jag är rädd att jag kommer att att det kommer bli typ lite för mycket textur och så i hårbotten. Typ lite som jag, mitt hår älskar inte moss tvär mycket. Och jag är lite rädd att jag kommer få det, men det är som volymspray. Och det ska alltså ge textur, precis som saltvattensprayen, som jag ingen aning om vad jag ställde nu. Ah, jag ställde den i kartongen igen så att jag inte skulle glömma vilka jag inte hade testat. Men det är lite samma princip, textur, volym och så. Men en root lift är ju då framförallt fokuserat på rooten. Och återigen, så jävla snygg färg. Jag gillar verkligen att de har, ja men du vet att de har... Made in GB, är det Great Britain då eller? Nu ska vi se om det står så på alla. Made in GB, spännande. Nu kliar det här. Spännande. Och jag älskar också att det stod för övrigt en varning. Undrar om du gjorde det på förra. Om man får det i ögonen, ansiktet eller på huden. Skölj med vatten. Jag bara, den gör inte ont. Men det gör inte ont. Det kanske går i rötterna. Inte i hela håret. Då kan ni använda saltvattenspray istället. Jag vet inte hur mycket de rekommenderar. Och det där kommer alla märken säga olika. Och det är jättesvårt. Det går inte heller typ riktigt att göra typ tutorials och sådär när det kommer till hårprodukter. Hur man, utan det är snarare typ en tips hur man kan använda en produkt. Men jag tror att det lättaste sättet när det kommer till hårvård eller hårstyling, det är att ta reda på vad man vill ha för resultat. Alltså jag vill ha textur, jag vill ha glans, jag vill ha nu vad det är. Och sen tar man reda på... Eller sen så testar man vilken typ av produkt som gör det. Så att ingen kan säga, åh du kommer gilla den här bättre än ett saltvattenspray etc. Utan det handlar jättemycket om vad du föredrar och vad ditt hår föredrar. Här luktar också så fucking gott. Jävlar vad gott de luktar. Okej, så är det med det. Så nu har jag då rootlift-sprayen i botten. Värmeskydd i hela håret. Och jag kommer använda mina två favoritvärmeverktyg idag. Alltså jag har en... Dyson Airwrap, jag har massa GHD, alltså jag har min, jag plattade mitt, eller alltså plattlockade mitt hår med min GHD bara häromdagen. Älskar mina värmeverktyg, men mina absoluta favoriter är faktiskt de här. Det här är Remingtons coconut-serie. Det finns också en värmestylerborste och en, alltså en blåsborste och en plattång som är skitbra. Men jag älskar att locka håret och det här är min absolut go-to-locktång. Och den heter Remington... Coconut style. Jag länkar dem här nedanför. Den här kostar typ 350 spänn kanske. Jag vet inte exakt vad hårfönen kostar. Men typ där omkring också. Och de är så bra. Vad gör jag nu då? Jag börjar med att jag kommer inte kunna spela in. Eller jag kommer inte ha något ljud när jag kör. Men jag kommer köra i rötterna. Och sen kommer jag också vända mitt huvud. Och få lite volym i hela håret. Men eftersom jag ska locka det sen så kommer volymen komma oavsett. Men nu är det verkligen... Det här är precis samma steg som jag alltid gör när jag stylar håret. Med mina vanliga verktyg, mina allting. Så det ska bli väldigt spännande att se hur håret känns snabbt. Så låt oss köra igång då.
Okej, jag kan redan säga att jag har hittat en ny riktigt bra produkt i den här. Ser ni det här? Alltså nu har jag bara fönat det, men ser ni flången i mitt hår? Jag har oftast mittbena. Jag har klippt håret som att det ska vara mittbena. Men gud, nu är det så mycket volym så det går inte att dela på. Jag ska göra det bättre snart. Men alltså jag har otroligt, jag har inte borstat håret än. Jag har otroligt platt hår. Det är väldigt rakt. Alltså jag har någon liten virvel och ibland lite vågigt, men alltså typ i underhåret och så, men i regel otroligt platt och tråkigt hår. Men ser ni det här liksom? Jag vet inte hur jag ska visa det utan att styla det mer, men jag tror att man liksom ser mitt bounce i. Och det är verkligen volume boosten skulle jag säga. Så den där tror jag att jag kommer använda jättemycket och den luktar helt fantastiskt jävla gott. I love that for us. Så, utöver det då, så utöver det då så kan jag säga rakt upp och ner att värmeskyddet och hårmasken, ingen utav dem lämnar mitt hår initialt i alla fall flottigt. Jag tog mycket värmeskydd och det är liksom lätt och bouncy och skithärligt. Mina längder känns otroligt, ja men ni ser ju bara okej att mitt hår är relativt nyfärgat och klippt och då är ju håret regel. Alltså när nyanseringen ligger i så är det ju regel otroligt glansigt, men jag måste säga att jag tycker verkligen att de gjorde sitt jobb. Så ja, det här var väldigt roligt. Någon berättade för mig, för jag har som sagt varit i Stockholm den här veckan och jobbat. Och någon av mina vänner, både journalistvänner och influencervänner, berättade vem det var som hade hjälpt Kaja att ta fram de här produkterna. Det var nu i alla fall tydligen någon extremt duktig hår. Ja, frisör gissar jag, eller hårstylist, whatever. Och, eller inte whatever, men ni fattar, jag vet inte. Och jag önskar att jag kommer ihåg vem det var nu, men I do not. Fan alltså, det här är bra. Det här är riktigt bra hörni. Vad brukar jag sen då? Vi har ju då textureringssprayen och vi har håroljan. Båda är för mig finishing steg, med andra ord. Nu kommer jag att locka mitt hår. Och hur lockar jag mitt hår då, säger ni? Jo, jag börjar alltid med att sektionera av håret. Jag sektionerar alltid av håret egentligen i tre sektioner. Jag delar den på halva först, så kommer jag locka det här undre. Sedan så kommer jag köra det andra och sen brukar jag köra själva precis kronan eller vad man ska säga här framme sist. Så det blir typ 2,5 lager egentligen. Och jag håller nu då på att locktången håller på att starta igång. Men eftersom jag nu då inte har något torrt värmeskydd så tycker jag alltid att det är svårt. För att du ska aldrig gå in med ett värmeverktyg när håret är blött. Alltså locktång, plattång etc. Men jag vill samtidigt ha lite mer värmeskydd. Så jag, medan jag väntar så kör jag bara i, alltså jag har lagt rikligt och jag har liksom så, men jag vill ta hand om mitt hår. Jag vill inte att det ska gå av, jag vill inte att det ska ramla av. Jag stylar mitt hår väldigt, väldigt mycket. Så att jag vill verkligen vara supernoga med värmeskydd. Det här luktar så gott, alltså jag kan inte släppa hur gott den luktar. Så låter jag det bara sjunka in lite, lite grann innan jag börjar att locka håret. Hur lockar jag håret då? Inte för att det är över relevans egentligen för att testa de här stylingprodukterna. Men jag tar ungefär en sån här passé. Ni ser ungefär hur tjockt och mycket det är, hoppas jag. Med andra ord, inte super tjockt, inte super. Sen kör jag en lock mot ansiktet. Jag kör hela vägen från rot, lämna lite, lite längst ut. Aj! Jag brände min panna. Åh, jag la locktången mot min panna bara för att jag skulle visa. Men jag kör alltså en lock åt det här hållet. Alltså inåt. Aj, aj, aj. Det där kommer göra, kolla vad röd jag blir redan. Det där kommer göra så fucking ont sen. Sen så tar jag då nästa sektion. De är inte riktigt lika stora. Om jag körde åt det här hållet nu, nyss. Då kör jag åt det här hållet nu. Jag är inte svinnoga. Jag bara ser till att mixa framåt och bakåt. För att jag vill ha mycket bus och mycket textur. Och jag lämnar en liten, ser ni, fjong här nere. Och sedan så kör jag inte svin länge. Och sen kör jag så runt hela huvudet, hela varvet runt, hela vägen upp. Jag gör alltid det här när jag ska filma när jag lockar håret. Jag har lagt lite från La Roche-Posay, deras sicka plast på här. Jag la ju hela jävla locktången emot, jävla idiot. I alla fall, jag har lockat hela underhåret nu. Nu ska jag locka den övre delen. Och som ni ser så lämnar jag den här, vad det här jag menar, den här triangeln här längst fram. Tills jag är helt färdig. Och jag lägger som sagt lite extra värmeskydd även på det här lagret. Eller på det här lagret. För att få lite extra värmeskydd helt enkelt. Och låter det sjunka in lite innan jag börjar locka det. Okej, jag har lyckats locka hela håret. Jag brände mig ändå bara på
på tummen och här. Jag vet inte när jag brände mig sist. Jag gör det här flera gånger i veckan. Det är det här hela grejen med att man filmar samtidigt som man gör saker. Lockarna har typ kallnat nu. Eller i alla fall ganska mycket. Alltså kanske inte perfekt, men ganska mycket. Och vi har ju då både textureringssprayen och oljan kvar. Och jag tror, det här är lite, jag gör lite olika, men jag tror faktiskt att jag ska börja med oljan. Och vad brukar jag använda olja till då? Jo, jag använder hårolja precis på det sättet som alla andra gör. Alltså för glans och så, mjukgör och sådär. Jag vill veta hur den här doftar. Oj, vilken lätt olja. Den här doftade. Åh, vad gott. Åh, vad de har lyckats med. Doften är de här, det är jättesvårt att placera dem och beskriva dem för dig, men den här är typ lite mandelig. Jag gissar att det är alltså arganen i den som gör att den luktar lite så här. Åh, men luktar skitgott i alla fall. Det är i alla fall avocado oil och argan oil i den här. Kan användas både i torrt och blött hår. Hur brukar jag göra då? Jo, jag brukar ta, alltså pumpen är inte jättebra. Jag ska inte använda allt det, jag vill bara visa en gång till. Vi ska se om jag kan få någon fokus. Den är väldigt, jag vet inte, jag ska förklara. Den är väldigt, väldigt aggressiv. Jag ska bara torka bort lite på min handduk, kan jag det? Sen brukar jag jobba in det ordentligt i händerna. Gärna lite mellan fingrarna. Och varför? Jo, för att sen tar jag fingrarna så här. Och räkar igenom liksom. Rake, through it. Och jag gillar ju en ganska locklockig frisyr. Alltså en del gillar lite mer beachwavet och så. Men jag gillar en locklock, så jag gör inte jätteofta med borste, det händer. Det beror lite på. Ja. Den är väldigt, väldigt lätt oljan ska jag säga. Otroligt lätt faktiskt. Och det tror jag är någonting som många kommer att tycka om. Jag själv tycker nästan att den är lite, lite för lätt. Jag vet inte heller om jag tycker att den gav tvär mycket glans. Det är kanske i och för sig någonting ganska bra, för ganska många oljor kan ju vara lite, lite oljiga. Den känns väldigt bra på händerna så här. Alltså inte tung eller så. Men jag vet inte riktigt om jag ska vara ärlig. Alltså jag tycker det också är lite svårt att avgöra. Och gud vad det där kommer bli ett märke sen i min panna. Förlåt, jag kan inte släppa det. Men lite svår att. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag brukar inte så ofta, ni vet, jag har inget problem att prata. Jag tappar inte så ofta orden på det sättet. Men jag vet faktiskt ärligt talat inte riktigt vad jag ska säga. Den är väldigt, väldigt lätt. Den luktar väldigt, väldigt gott. Jag tycker inte att den ger tvär mycket glans. Men det tror jag kan vara någonting bra. Jag kan säga det också, jag har ju ingen direkt textur i mitt hår än. Inget hårspray, ingen texturspray. Mitt hår är så jävla mjukt. Och jag tror att det är en kombination utav hårmasken. Och givetvis att jag använder Amikas shampoo balsam är väldigt, väldigt härligt och det blir väldigt mjukt av det, men det är något speciellt med idag. Och jag kan säga det, värmeskyddet och den här volumen, alltså volume boost, root lift. I really like them. Alltså jag är verkligen imponerad utav de här produkterna än. Oljan, jag vet inte, vad ska jag säga? Jag återkommer, jag lovar att återkomma. Jag brukar alltid göra en liten följ upp video typ på Instagram och så efteråt. Det här är i alla fall Kajas Touch Up Light Texture Spray. Och här är vi väldigt olika. Det här brukar bli en ganska ivrig diskussion i mina kommentarsfält så när vi pratar textur, just när det kommer till torrschampo med textur eller textureringssprayer. Jag älskar textureringsspray. Min absoluta favorit är R & Co, deras Zigzag Texture Spray. Den är så jävla bra. Även Amikas Texture Spray är jättebra. Lövengrip har också en som jag tycker jättemycket om. Men Zigzag ifrån R & Co är den bästa textureringssprayen. Och det är alltså den preferensen som jag hela tiden kommer att sträva efter. Precis som till exempel med värmeskydd och sånt som jag pratade om tidigare. Men det här ska alltså vara en väldigt lätt spray. Som ska ge en airy feeling och light texture. Det är många som tycker om att flippa hela huvudet upp och ner och spraya lite textur för att få, du vet, det här bansiga. Jag känner inte att jag behöver det för att jag har så mycket redan med det här. Däremot så lägger sig mitt hår väldigt lätt ner när jag lockar och så jag vill ha lite textur i det. Det här luktade inte lika gott som det andra. Men det är ju det här med hårspray. Det här luktar verkligen som ett hårspray. Det är ju det här med hårspray, textureringsspray och så, värmeskydd i torrflaska och så. Det är ofta, de går inte att göra lika godluktande för att de
ja, men de har en starkare komponent. Det är mer så här, jag vet inte om det är alkohol eller vad det är liksom som, men nu när jag har det i munnen fick det lite så här smakade lite hårspray liksom. Ska se, jag ska bara låta det sätta sig lite grann. Fin textur. Definitivt liksom mer rough, men inte något super heavy duty. Zigzag är från R&K är verkligen, jag länkar för övrigt mina favoritprodukter här nere, de som jag har pratat om. En fin textur ändå. Jag undrar om jag kan ta lite till för att slippa hårsprayet eller. Jag brukar också försöka, det brukar jag göra med hårspray sen då. Jag brukar liksom sätta bak de här, oh, ni fattar, luggdelarna när jag har lockat hår. Jag vet inte om den här kommer kunna hålla i det. Jag tror jag får komplettera med lite hårspray. Framförallt här i luggen, tänker jag. Och där är mitt hår färdigt typ. Mina lockar kommer att lägga sig lite grann. Och jag gillar också, om jag lockar dem lite hårdare och inte borstar ut dem så hårt idag, då håller de sig fina även imorgon. Fast det är mer av en beachy wave imorgon liksom. Så förutom min, åh jävlar vilken fin blåsare det här kommer bli. 10 av 10 Margareta. Så är jag faktiskt mycket imponerad av Kaja Hair. Eller Kaja Cosmetics Hairline. Superfina förpackningar. Älskar förpackningarna. Har ingenting negativt att säga om varken kartong eller förpackning. Ni vet att jag pratar om det en hel del. Jag har ingenting negativt att säga. De sakerna som vi känner är lite mer mwah, I don't care. Eller jag har ingen åsikt än. Är nog håroljan. Och givetvis då sea salt sprayen. Jag kommer testa den i något format snart. Men oljan känner jag lite pepe. Och jag kände typ lite, okej, den här var trevlig, but I don't know. Men nu när jag kände hur otroligt mjukt mitt hår är, så gillar jag hårmasken verkligen. Men jag ser fram emot att testa den lite mer och se om jag blir väldigt fet av den och så. De sakerna som verkligen sticker ut, rootliften, den här tror jag att jag kommer älska. Mycket bra blött värmeskydd. Det är så såklart typ omöjligt för mig att avgöra om ett värmeskydd faktiskt värmeskyddar. Men jag bara räknar med att man inte får kalla en produkt heat protection utan att man har gjort någon typ av klinisk trial på det. Alltså att man har liksom testat värmeskyddet. Ni förstår vad jag menar. Men de här svintrevliga. Jag har väldigt mycket förhoppningar på torrschampot. Men återigen, vad ska jag säga? Alltså ja, ni såg ju i början liksom. Det gör det definitivt så att det ser ut renare. Men inte tvärrent om ni förstår. Men det är ett ganska lätt torrschampo. Ingen textur överhuvudtaget. Och sen så måste jag säga att jag gillar textureringssprayen väldigt bra hittills. Det känns liksom inte crusty. Jag känner ju hur jag har mer textur. Men jag känner ju inte att det är som en crusty crust. Förstår ni vad jag menar? Jag vet inte om jag ska beskriva det bättre. Så ändå jättekul lansering från Kaja. Jag hoppas verkligen att de släpper hårspray då. Så att vi kan göra liksom typ så här fulla rutiner med hårvårdsprodukterna och så. För att jag känner väl att det är ett torr shampoo med textur. Hade jag gillat, men jag kan leva utan. Och ett hårshampoo. Och ett värmeskydd som är torrt. Det är ju liksom livet. Det kan inte jag leva utan. Jag använder det varje dag. Eller varje gång jag stylar håret. Ni ser här också att textureringssprayet höll inte upp. Och det ska det inte heller göra. Höll inte upp mina sådana här. Det hade ett hårspray gjort. Så det ska jag ta ett litet hårspray att göra. Men jag hoppas att ni gillade den här videon. Jag hoppas att ni, ja, jag vet inte vad jag hoppas, men jag hoppas att ni gillade den här videon i alla fall. Superkul lansering och otroligt bra tycker jag. Ser verkligen som vanligt fram emot vad Kaja har i sin lilla liv framöver. Tack för att ni kikade idag. Så syns vi igen i min nästa video. Hej då.